18% i ökning i slutspelet. Ja, jag skulle bli förvånad om vi inte tar en tretaggare idag. Målsnart, det var bara lindrigt sagt. Här pågår diskussioner. Pelle Bäckman är väl inte riktigt nöjd med Rådbjär, men Bäckman är väl aldrig riktigt nöjd. Jag tror inte att den dagen finns. Vi får väl höra vad Bäckman sa där nere. Vad sa du till Rådbjär efter matchen? Vad jag sa? Ja. Tack för matchen.